What's going on? What the fuck? Vem är som dödar alla? La. Jag vet att man inte har mycket mutat när man hör folk försöka härma. Wow. Robin, när du förlorar, byt lag så det blir 3-3. Chickens. Är det här, vad kommer det här ifrån? CS eller? Exakt. Ja, det verkar som det. För kycklingar och allt. Eller bara i CS. Jag kör Rust igen, det var skitkul. Oh. Hey. Det var ni, ja. Okej, byt lag nu. Okay. Switch team. Ja, det var inte bästa rundan. Ja, det var därför jag vet att jag skulle göra det innan. Kalle, ni är inne och plagge. Jag får hjälpa dig då. Jag gör det. Jävlar, jag ska rusha B. Rush B. Okej, han går framåt. Han bara fortsätter samman. Han går rakt fram. Igen. Jag har han till min höger. Jag går neråt här. Alltså till höger han. Vänta, varför fann du nu? Va? Fuck. Det är ett glucken. Jag hänger med dig. Och just det. Movement till att se den som händer att inte måste kolla. Ja. Jag tänkte skjuta den, sen kommer jag på att då tappar man allt. Har jag kvar min rustning? Kör sen då. Okej, bra. För då är du med. Jag är din backup. Okej, man kan bara sätta in den. Kolla utan att det blir. De är där nere till vänster i korridoren. Jag når inte därifrån. Där! Jag är in. Nice. Eller hur många... Jag har bara oändligt. Han är där. Ja, där man. Han gick tillbaka. Han är, om du går upp där så är han till höger. Han är vid pelarna till höger. Han står och väntar där på dig. Eller va? Ja, uppför korridoren där jag dog typ, där han kom ifrån. Han är direkt upp till höger där runt hörnet. Och nu springer förbi. Ja, du ser ju vart han är. Där är han. Ja! Nej, det är igen! Fan, du carrier oss ju. Det är mycket lättare när man har kört några... Jag vet inte.
Ska vi säga krigsspel? Vad fan kallar man det? Jag vet inte. Oh yeah. Så för förut var det helt omöjligt, jag visste inte. Jag vet, det tar ett tag att lära sig. Nej, inte den här banan. Är det inte bara typ den som fanns förut, men att det var typ lådor, allting var lådor? Att det var typ raffinier, eller hur bättre, eller? Nu vet jag varför alla säger att AWP är så himla bra. Oh! Varför är vi så upptäckta? Var det du eller jag? Jag vet inte. Det kan fan ha varit jag. Det var... Nej, eller hur många har du dödat? Två, nu. Ja, okej. Ja, det var fan jag, för du hade tre förut också. Jaha. I am... Sniper God. Jag har backup. Kan komma in här. Oh, man kan ju ta hans vapen ju. Ja. Ah! Kom, kom! Wow! Skjuter han! Hej! Går inte släppa vapen här, Carl? Ja, yeah. Alltså, om man skjuter med en hand med sniper så flyger den iväg. Okej, okay, det var inte det bästa valet jag gjort i mitt liv. Jag har inte så mycket pengar, för en sniper kostar 5000, så... Jag har 1000 kvar nu. Jag får köra med UMP. Klassiskt, det är två vapen. Shit. Dodo. Nej, kvar. Vart är du? Jag är inte med dig. Åh, han är där nere! Här, ni är uppe. Där du kom ifrån, där vi mötte. Ah, en till! Ska vi kontrollera något mycket? Fan, inga pengar. A6 kills! Jag ser mig själv som support. Ja, jag vet inte, du hjälpte mig där. Du loppade ju bortom från dig. Precis. Alla skulle dött annars. Det var jag som räddade planeten egentligen. De är här rakt fram till vänster. Vilken gick de på? Vänster, här måste de vara. Jag ser inte till höger. Jag gillar att man känner vibrationer i båda kontroller samtidigt när man svänger. Åh, vad kropp! Han är där. Inne vid B. Där ja. Det där är så jävla löjligt ut. Ta bomben då! Jag kommer inte in annars. No time, no time. Oh, ja. No time. Rädda dig själv. Fan vad klatsch! Jävlar vad klatsch! Ja, vi bytte under hela platsen då. Jag tror inte jag kunde inte trycka så snabbt. Jag har bara 900 spänn. Ja, för vi bytte sida. Okej. Okay. Har vi Glock eller? Vi har Glock fortfarande, det är lugnt. Då kan vi vinna. Det är typ ingen recoil eller? Så det passar börja med. Precis.
Det är som Zelda. Va? Rock. Nej, inget. Kycklingar, värdelösa. Ja. Nej, odör. Jaha. I CS går det en poäng för varje dödare. Enkel är ju 100, alltså. Vem har bomben? Inte jag. Så jag antar det här random killen. Okej, okay, de är så lång grejen. Ja, men det är vi som har bomben. Ja, men jag är bakom dem. Vart kör de var någonstans? Den längsta, så där man kan se jättelångt. Ja, jag ser dem. Jag är för fan bara den där pickadollen. Ja. Jag sitter och sista. Är det bomben man ser i väggen? Ja, där. Ja, där. De är lagt till nu, måste de göra så att man kan se den genom väggen. Så att man vet när den är tappad och så får man fan kan hitta skiten. Rakt fram. Fyra stycken. Va? Headshot precis i ansiktet. Vart annars är det headshot? Ja, men det var inte över eller på sidan. Det var mitt i mitt jära synfält. Rakt i ögat alltså. Eyeshot. Jag skiter i rustning. Vem fan behöver rustning när man kan ha en chat game? Jag kör i fall. Bäst. Du har bomben eller? Ja. Ja. Spring då. Jag vill inte gå först. Får du göra det då? Eller ska vi låta han gå först? Jag fick honom. Varför vill det hända röda? För att du ätit rödbetor. Hur lägger man dit då? Lägger den? Nej, du måste slå kornen först och sen lägger den. Aha. Det är typ en tresiffrig eller ett fyrsiffrig istället för en lång. Eller har du bytt ut helt eller? Akta bakom dig! Fan, man tjänkar dig! Jag tar! Ulfi. You're a top one! Mm. Men har de bytt ut när man ska till fys också, eller? Vad sa du? Man har bytt ut när man ska till fys också. Nej. Det har alltid varit så där på båda. Ja, men jag har aldrig fått planta, för jag dör alltid. Nej. Men nu har vi ju... Men nu är vi rutinerade. Vi har härdat. Genom onward. Genom att spela mot massa tryhards. Och nu möter vi massa lallare istället. Men kan vi inte gå igenom? Jag har dödat två stycken. Så det är en mot en? Två mot en, om du kollar. Någon har livat. Där är han. Vart är han? Vart är du? Sitter åt han. Han är till bomben. Ja, jag hör. Wow! Oh! Jaha! Oh. Jag tror det var 3-3. Så mycket. Nej, Kianza. Har jag rustning? Ja, oh, och okay, helmet. Okej. Okay. Du har inte hjälm, men du har rustning. Nej. Hjälm har överskattat. Det är bara att sätta i huvudet liksom. Nej, vi går andra hållet. Jaha. Hur till mig? Vi får funda attack, eller? Ja. Kan du shanka? Han kastar granat.
Det är en till här. Ja, det är fan. Nej, jag hjälpte till. Wow. Jag firade lite för mycket där. Så har jag fortfarande rustning? Ja. Ah, ja. Okej, jag har det. Men jävla, nu är det AK istället. Den gillar vi. Ska vi gå på B? Fan, jag kan inte springa. Du får vänta på mig. Gå tyst. Så att de inte vill göra det. I tunneln. Stå still. Okej, vad är dina fokus? Okej, det här är bra skydd. Men sluta komma emot knapparna. Sådär, ringa. Kommer du? Akta! Det är jag var, det är jag var. Wow. bakom. Det är jag var. Wow. Att också springa med knivare. Alltså han är ju fan shankmeister, han är skitläskig. Som tur är så har jag fett med cash nu. Okej, nu ska jag vara en kopia. Okej, vi kutar. Hur springer han med kniv? Jag tror inte man kan det. Nej, kan man inte. Jag tror inte att bara tar fram den i sista sekunden. Så länge vi håller oss här. Nej, vi kommer ta den. Jag dog. Jag blev granaderad. De är i korridoren där jag dog. Vid bomben alltså. De är två vid bomben, så de sprang till höger. De springer mot B. En kommer mot dig. Aj. Det är bara UMP som har lyckats få mig vid liv. Så fan, får jag använda den? Mm. Jag tror den skadar mindre. Ja, du skjuter snabbare. Nej, men den är billigare. Jag gillar inte billiga saker. Ja, då kommer det. Jävlar, kuta! Okej, ja. Oh, fan vad klatsch! Clutch machine! Ja, men han drar jättebra på tappiga granater. Eller han gillar det här. Så var beredd på en lopp alltså. Alltså jag är död, det var det. Ah. Snygg overall. Har jag fortfarande rustning? Ja, full. Okej, härligt. Okej, vi kutar dit. Jag kopierar dig nu. Ja, han går. Okej, han kommer nu runt här nu. Ja. Så. Okej. Skynda mig. Vart fan ska jag? Granat. Nej,
Jag visste inte att han kunde dö där. Det kommer ut på det, så jag bara, nej, antar att man dör. Ja, det är det. Ah, stressad av och höll för hans ögon. Fan. Did you both jump off the edge? Maybe. Mr. Trump. Fan, jag vill köra Rust. Bara Desert Eagle och Sand. Ska vi byta då? Ja.